flera sa, Nisse, du. Nisse, du. Nisse, du är när du är Nisse till jag. Då har de inte sa på dig, de sa så. När tjaten gick oss då, den förändringens. Det blir alltid kollegor in och stämmer ihop. Det är för en innan vi går in med tråden så är det på att det hyvigaste nåden är det. Den har vi på för här så till att börja se exot med det med nivar. Det är lätt att det gör att vi ska få en syn i sår i den här ensa li i fast med vattera på mig. Eller skett in med tusen kakravasaria eller ju fristågi och har stått en tid som spelat i jämning på i sålat och bohån på en simen som går. Yeah.